Hej hej! Och förbereda sig tillbaka på matchen startar precis. En liten Star Wars Battlefront. Och matchen startar precis. Och jag har en kläff. Ett flyg. Rebel bomber targeting sequence disrupted. Okej. Okay. And this. Det var nära. Jesus, vad han skadar! Ja, han hade en shotgun. Whoops! Okej. Okay. Så jag hoppas för allt i världen att det här går bättre än vad det är förra avsnittet. Det är typ redan mycket som vi hade gjort. Ja, jag tror det. Rebel targeting sequence disrupted. Continue the operation as planned. Jep. Det är de bara. Jag satte på lite hastigt. Japp, yep, vill du bara kolla att jag spelar in? Så jag har en som ska starta. Kom fram. Oh! Sövar! Oj då, det var han. Oh, trade. Han hade också en sån. Helt dumma huvudet! Wow! Jesus! Blasters! Ow! Never mind, det går skitdåligt för mig än. Det gör det, det här skulle bli ett bra avsnitt. Liksom där jag bara kände. Nej. Jesus! Alltså, ni måste ju skoja. Sån där, Getting rage quit! Okej. Okej, jag har en idé. Nu har jag en idé. Yay! Jag vet inte vad jag ska göra av mitt lilla turret. Skywalker! Nu kollar min partner, han är bäst. Den heter DL44. Aha. Oj då.
Okej, de gjorde inte så mycket damage då. Skywalker has been defeated. Uplink stations designated. Proceed at once. Okej. Okay. Ska vi se vad vi kan göra. Var går jag? Det måste vara på mer än vad jag någonsin har sett. Okej, det är en av de här P3. Fet björn! Aha! Det är därför jag kör trädet så jag kommer att sluta folk väl. Sablar! Jag miliade ju er! Jag förberedde mig på det. Varför? Här borta! Försvinn! Nej! Den upp där eller vadå? Han liksom bara försvann. Ja, där dog han. Nu så. Sluta vara tyst på mig. Det är hello. Men jag ser inte ens det. Så. Sneaky. Sneaky like a rat. Partnersbanan. Det kunde ju varit bättre. Okej. Okay. Ska vi se vad vi kan göra. De måste väl vara rätt. Ja. Wow. Herregud. Det här är inte bra. Björnarnas hus är rätt stabila. Men. Av alla, vi var tre stycken och ni var tvungna att skjuta mig. Och där kunde jag klicka ett partnerspan igen. Vad är det för fel på mig? Ah, där är min. Ah, ah, oh Jesus, det var länge sedan jag körde en sån här. Oh. Hur kör jag den? Åh, den har vi äcklig att köra. Ah! Va? Okej, jag känner att jag ska på av. Rebel bomber targeting sequence disrupted. The rebels have activated the uplink. Move on that position. Men sablar och dis. Du ska hålla på. Ja, jag fick ner den i alla fall. The rebels have activated the uplink station. We must shut it down. Jag börjar trycka på den här, så hej då. Oh, mycket bättre. Okej, okay, jag försöker ta mig dit. Vänta, finns det en annan väg upp? Wow! Det är snipers där!
era små raballer. Okej. Okay. Det går inte bra för mig. Rebel uplink has been deactivated. Proceed as planned. Yes, yes. Good, good. Okej, okej, okej. Jag gör mig, jag gör mig! Snyggt. Okej. Okay. Luke Skywalker älskar. I alla fall om jag möter honom här. Han är stark. Oh. Min. Han fick en till där till. Haha. Get wrecked. Den här, varför landar vi den där? Oj då. Se. Alltså jag kan inte vrida huvudet längre än så här i fall. Oh, Hero Wounded. Ah, det var säkert min Viper. Oj då, försvann. Okej, okay, det var inte bra. Yeah. Ska vi se hur det här blir? Now we will crush this rebellion. Hur många givet tycker jag? 4. Oh. Oh, Jesus, vad är det med? Oh, vad är det med? Jag vet inte varför, men jag blev rädd. Jag var liksom inte... Jag förväntade mig inte det. Herregud. Jag måste skrämmas. Va? Sprängde du dig själv, eller vadå? Wow. Tror man kan ta en sim. Simter eller så om man får. Ah. Okej. Okay. Jag tror man där. Readings indicate the enemy uplink is offline. Ja, men sluta! Inte Skywalker. Why? Varför det hela fridens namn ska det alltid vara Skywalker? Is I don't like... Boom! Inform the Emperor that Skywalker has been defeated.
Allting exploderar. We've deactivated their uplink. Prevent any reactivation attempts. Ah, du måste dö. Jag ser att den kan flyga rakt. Don't. Den är min. Viper droid. Ah, det är läskigt. Det är läskigt. Rebel targeting sequence disrupted. Continue the operation. Skywalker has been spotted near your position. Hör då. The Emperor wants Skywalker defeated. Ah, Jesus. Okej, det är inte så lätt att döda Skywalker. Okej, men kom igen. Scanners indicate the rebels have activated an uplink station. Jag kommer väl ändå typ en din och laddar upp någon mer. Jep. Går det för mig? Det går i alla fall bättre än förra omgången. Get out of my way! Ah, okej, då stod jag bakom trädet också. Hej. Kvitt. Oj! An enemy bomber has locked onto our AT-AT. That is the end of Skywalker. Now we will start the rebellion. Vad var det där för skit? Boba Fett has arrived to provide support. Rebel ships are about to fire on our walkers. Okej. Okay. Vi klarar här. Just det. Vi ska bara se på det. We're facing a substantial force. Kill him! Get him! Snälla någon! Herregud vad han gjorde damage. Nej, vi kommer förlora här. Om vi förlorar här igen. Det får inte vara till förlust. Nej! Kom igen! Är det någon som sitter i AT-AT-in? Skit! Det där var ju segt. Det var väldigt segt. Alltså... det där sved! Vad var det där för skit? Mycket pengar, eller mycket score. 1200. Jep. Det var ett väldigt litet avsnitt av Battlefront då. Antar jag. Långt är det? 20 minuter precis. Men då ses vi nästa gång. Hej då!